Alltså där det heter att en kvinna, en man får inte lov att visitera en kvinna. Men en kvinna får lov att visitera både en man och en kvinna. Mm. Vad fyller då det juridiska könet för funktion? Det tar oss tillbaka till en tid där män och kvinnor inte stod lika inför lagen. Vad är orsaken till att man vill ha ett juridiskt kön? Ja, den enda orsaken som jag kan säga det är det att man vill ha, kunna stifta olika lagar för olika juridiska kön. Det är enda orsaken. Men Tina Håkan, vad är problemet med att det står man eller kvinna i passet? Problemet är ju det att du kan stifta olika lagar för olika kön. Ja, och jag tycker att det är ganska positivt att det är en högre straffskala, till exempel om man utför våld mot en person därför att personen är homosexuell. Jag tycker att det är bra att det finns en högre straffskala. Ja, men straffskala det har vi hatbrottslagstiftningen till. Ja, och den... Ja, men det har inte med juridisk kön Ja, men och där finns ju könet med att det är homosexualitet, att det är två utav samma kön och att personen attraheras så till en person utav samma kön. Så du menar om två lesbiska slår på varandra? Eller en lesbisk slår på en lesbisk? Så... Nej, men det, på grund av att man utövar våld på en person som är homosexuell, ja, men... där könet är en aspekt av detta. Men det är alltid våld oavsett. Är det våld i nära relation ja, men så spelar det ju ingen roll. Vi har ju en särskild lagen, lagstiftning för just hatbrott, till exempel på grund av det. Vi har också en högre straffskala för om man utför våld på gravida kvinnor. Våld på gravida kvinnor, till exempel. Vi har också straff som enbart kan utdömas till exempel kvinnor som är gravida som tvingar död åt sitt barn, till exempel via att man går in i en psykos. Jag tycker att det är jättebra, men könen försvinner ju inte bara för att vi tar bort den juridiska rubriceringen. Tvärtom så gör det att det tar bort verktygen för att till exempel motverka diskriminering mot kvinnor eller mot män i olika sammanhang. Jag vill släppa in det bara på män. Bort verktyget för att till exempel säkerställa att vi får forskning och hjärtmedicin som faktiskt är anpassade även efter kvinnohjärtan och inte bara efter manshjärtan. Om vi ska ta bort det.